är det dags. Fick en resa mitt i juni, bara fyra lax. Jetlaggad men ändå fett på G. Hyra tuk-tuk för det finns så mycket att se. Kör det riker, pruta på priset. Måste ha råd med kyckling till isen. Hel dag på flaket, ryggen är paj. Vad rekommenderas? Thai, thai, thai. Livet känns ut. Och överallt är bara svenskar och finnar exotiskt. Ha, up my ass. Men fan vad mycket fatt det blir för våra svenska cash. Karaoke, sing along. Natten är lång, i Patong, Pippi Island,